Hej, välkomna till livet med husvagn och husbil. Idag ska jag tvätta husvagnen och även bilen. Jag har inte tvättat husvagnen sedan jag tog hem den i mars. Men jag kommer tvätta först med Abnant. Ungefär 30-40% utblandat. Annars blir det för starkt, så funkar inte alls, så blir inte rent. Så en ganska smidigt en flaska som jag kör med. Och sen så tänkte jag köra det här schampot på husvagnen och bilen. Så får vi se hur det kommer se ut. Det är rätt skitigt om man tittar ur kanter så här. Men jag får se hur det blir med tvätten. Det är ganska smutsigt fälgen. Så det återstår att se. Titta lite va. Skitet som fan. Jag låter verka här i 10 minuter ungefär. Så vi ser hur det blir. Hela vägen. Mycket länder är det. Men det är som nytt snart igen. Skillnad är garanterat. Inga vänner alls. Allting borta. Supernöjd med tvätten, verkligen behövdes. Så den kan jag verkligen rekommendera. Biltemas keramikschampo är riktigt, riktigt bra tycker jag i alla fall. Kör den på min bil också. Supernöjd. Så ser min bil ut då. Är lite blöt. Ja, kommer katterna ut. Men vi syns snart. Ha det gott. Hej.